Entre le bébé. Man ser ju om den sätter sig. Och så här så ögonblick snabbt. Det är lite tråkigt för man blir så annorlunda. Man går till blöd. Och så var det så många som frågade hela tiden. Så att det var inte så himla kul. Man var rätt så ibland så fick man inte vara med för att man hade det och sådär. Så att det var inget roligt. Carolina tillhör den procent som föds med den här typen av födelsemärken. Eldsmärke som består av utvidgade blodkärl och lite rubbning i blodkärlsutvecklingen under fosterstadiet som sedan blir kvar efter födseln. Carolina har en tub som blir större under de första åren. Tidigare har vi inte gått att behandla barn med särskilt bra resultat, utan det är den nya färgen med slasen som är pulsad som är finessen. Alltså det är väldigt korta ljuspulser som gör att man får en lägg. Det krävs mellan 5 och 10 behandlingar om vardera en halvtimme som upprepas var tredje månad. De flesta patienter, drygt 75%, blir betydligt bättre. Men vad är det som gör den här lasern speciellt verksam? Det är att man har fått ut en våglängd som tas upp av runt färgen. Däremot tas inte upp av andra delar, till exempel ljudet, utan det ska göra någon television i landet. Att trupper posteras utanför parlamentbyggnaden i Stockholm. De äntligen inga närmare uppgifter om händelserna. Om allt att döma har samband med den pågående konflikten mellan landets president och en miss. Det har varit relativt lugnt i Los Angeles efter domen igår i det uppmärksammade kringmålet. Polisen fälldes för misshandel av den svarta medborgaren. Det har sett som den svarta. Och 7000 poliser patrullerar staden för att förhindra nya attacker. Hallå. Man har ju hjärtat på rätta stället. Nu kommer ju hela ni. Ja, det kommer de. Oj, så fira. Det är nog där man har saknat en pappa som liksom har kunnat sagt pappa till dem. Som man har kunnat prata med. Ja, man var liksom, inte jag lagar någon mat när jag kommer hem. Det var liksom som att man inte kunde kissa på sig här. Det rökar, vet du. Det är ju det som gäller här då. Men det kan ju vi sitta här och göra. I vardagsrum. Mm. Ja, du kan skatta dig lycklig. Slicka kurk. Oj, är det här ett nytaget kurk på henne? Sina... Det känns så konstigt att se Thomas. Men jag ser honom så här. Jag tittar där ut. Han är inte borta. Men jag tycker alltid tycker jag. Ska det vara? Ska mjölk och mjölk? Strösjock heter det. Ska kolla. Eftersom det är frågan. Jag får det här. Jag har ingen kaka, men en lilla drumman.
Det skulle man ju ha. Det jag menar, vi skulle ha haft det mer. Ja, det blir roligt. Jag ska inte fråga dem. Du är ju jätteglad och kasta sig på telefonen och ringa. Man får akta sig när man går. Här tar vi. Och då säger människorna att det får vara jättemjölk. Så att hans syster har PRA. Jaha, liksom säger hon då. Och hon ser upp det. Också. Nej, är det här stört? Nej, det är en översjukdom som vissa raser på. Det är därför har det lite. Men gud så hemskt. Ja, det är lite övrigt alltså. Vad hemskt och sjukt. Men de kan väl leva ändå? Det är verkligen. Du skulle inte kunna avgiva honom. Nej, det är klart. Men jag vet inte, en otroligt fin hund. Man har köpt den för att det skulle förbättra av en ytterligare. Så har den en ögonsjukdom som gör att alla blir blinda. Eller det kan man ju inte. Det går ner, du får inte använda den av den. Mm. Jag tycker faktiskt. Men vad ska du fylla nu? Jag tror att det ska vara på. Men hur så söt. Visst är hon varmt, titta. Visst är hon söt. Vad är det för söt? Svart mellan fjol. Ja. Ja, det ser inte ut. Vänta, vi filmar sen när de andra är med också. Filma inte med. Det blir så ensidigt. Det är rent säkert, han kan titta här. Och boy. Snyggt, det är inte kul att se på honom. En tumme. Nej, det kommer till musik. Men det är, den här känner jag igen. Visst har du sett den? Visst har du sett den? Ja, visst har du sett den. Första inteckningen. Är det pappa? Är det inte? Jo, det är det. Gud, vilket detalj. Vad fint man ser. Köper du det varje år? Eller är det en särskilt? Det där är en grej till att du skulle ge oss. Skåken kommer bara ut. Ja, nu var 10 år sedan. Den första kom ut och det är... Det blir en förutning. Ja. Herregud. Jag tror det här var guns. Jag tror det här är en fanans. Vad ska en annan med hunden? Det är inte det. Det är bara första hunden. Men ser att det blir lite töntigt när jag kommer så långt efter att du ska presentera hunden. Den har ju varit här så länge. Jag tycker det verkar lite bra. Jag vet inte, jag har en stor olika ställen. Ja, olika ställen. Var är du någonstans? Var är du där? Ska det inte vara sådär? Vad ska jag göra? Jag har ju ingenting att annonsera. Jag har inga hundar att sälja. Och jag har inga hundar som folk vill använda. Ja, det är inte... Ja, så där brukar de ofta... Hon beskriver hur roligt man skriver. Ja, hon är så rolig. Det är verkligen rolig. Men det vet jag. Det är inte jag. Nej, vi håller på att få fara. David, lek med mat. Nej, men jag menar att hunden håller på. Ja, men David, ta inte så mycket nu. Det blir så... Folk tittar inte. Då kan Yvonne och Lena vara med då. Är det?
Jo, men det är kul. Så annars blir det så ensidigt. Ja, det är roligare. Det finns också inte det. Jo, men... Det är påbjudande henne om hennes initialer och något annat. Det är hemskt lätt att komma ihåg för henne. Och nu tittar han på bilen bara för er. Och en jättestor bucka på nästa kvällsparkerare. Bilen som står här. Det är förbjudet. Eller? Och då är det så mycket av det här. Okej då, jag tänkte ta lite mat här först. Klara, färdiga, kör! Nu får femman i Sofie. Va? Den är ju Sofie, ja. Ja, är det bara? Ja, jag är funderad.